Ska du äta nu? Vi åt ju nyss. Det är till tomten. Till tomten, ja, såklart. Varför då? Ja, för han gav ingenting i min julstrumpa i natt och då tänkte jag att han... Helvete! Så dåligt ut på tomten och inte lägga något i din julstrumpa. Min idiot. Vad sa du? Inget. Nej, eller jag tänkte bara att du sa högt att tomten är ju dum bara. Nej, det är han inte. Det är helt logiskt. Om man inte får någon gröt så lägger jag ingenting i julstrumpa, såklart. Nej, men du tror inte att han bara har glömt, för det tror jag. Och jag tror inte han behöver någon gröt. Han kommer ikväll. Du... Nej! Han ska äta gröten. Ja. Ja, men tänk om han är laktosintolerant då? Tomten är inte som du, mamma. Han tål allt. Jag är inte säker på att han ens tycker om gröt faktiskt. Och han kanske hellre vill ha ett glas juice eller en frukt eller någonting. Du, jag tror också att han kanske bantar nu inför julen och äntligen blir av med den här... Du, han kan ta en utav mammas Nutrilett. Ibland skrämmer du mig, mamma. Vad gör du, mamma? Vi kan inte sova med dörren öppen, Tom. Det måste du ju ändå förstå. Med alla inbrott som har varit nu på sistone. Och hur hade du annars tänkt att tomten ska komma in? Han får hitta ett annat sätt att ta sig in på. Hur då? Vi har ju ingen skorsten. Öppen! Thank you.